God kväll och välkomna till Ängelholms IP där EFF tar emot GIF Sundsvall i kvällens match ifrån Superettan. Och med Ängelholms senaste match i måndags i färskt minne, Anders, kan bli åka av ikväll. Ja, det kan det. Det är anfallsfotboll med högt tempo och jag tror också det är två lag idag som verkligen vill ha tre poäng. Ingen är nöjd med kryss och det är båda för att det blir anfallsfotboll. Kommer från en 4-2 seger borta mot Jönköping, alltså Ängelholm senast. Omgången, den femte, den smög igång igår på Söderstadion där Hammarby betvingade Assyriska med 1-0. Det här är alltså den andra matchen i omgången. Anders, du var där på Söderstadion. Vad såg du? Jag såg en ganska mycket kamp, ganska trångt och tajt. Och man märkte att det var ett Hammarby som har haft lite jobbig säsong och verkligen ville ta poäng, men inte hade den här självförtroendet som man kanske har när det flyter på. Men vi såg också något som gjorde att serien blev lite jämnare, att Hammarby vann och Assyriska tappa poäng, så det är ju verkligen ett tight race här. På måndag visar vi derbyt i Göteborg mellan Örgryte och Gais, men det finns ett annat riktigt, riktigt smaskigt russin i den här omgångskakan. Ja, det gör det. Det är såklart Falkenberg mot Örebro. Toppmatchen här. Falkenberg som har ångat på 4 raka segrar. Örebro som bara en förlust och 3 segrar. Det känns ju som att det kan bli en höjdare det också. Och Falkenberg har faktiskt imponerat så pass mycket att jag tror att de kommer att ge Örebro en riktigt, riktigt bra fight. Omgången efter 4 omgångar i tabellen ska jag säga, 4 omgångar och en match, Anders. Vi börjar väl kunna dra lite växlar av de här bokstäverna och siffrorna nu i alla fall. Ja, jag tycker att vi kan väl säga det att vi har alltid tjatat om att den här serien är väldigt jämn. Det är mycket dramatik och viktiga matcher hela tiden. Så kommer det bli i år också. Frågan är om någon Falkenberg, Assyriska och Broda, om de kommer sticka. Annars tror jag att det blir många som slår varandra vecka ut och vecka in och det kommer bli jämnt. Jag tror att det var ganska många lag som var tacksamma över att Assyriska inte vann igår i alla fall, för det var på väg att bli en liten lucka. Ja, precis. Och det är klart att det är många som har ambitioner. Det känns som att den här serien är så pass jämn så att folk kanske redan nu, eller lag kanske redan nu, känner att vi har faktiskt chansen här. Det är inte någon som direkt har stuckit ut och imponerat och då gäller att hänga med i toppen. Och de som ligger på platserna där längst ner just nu då, hur oroliga ska de börja bli? Kanske framförallt Värnamo? Ja, det är klart att det inte är kul att ligga där nere och ha den kniven på strupen hela tiden, för då måste man prestera under press och då blir det kanske inte lika roligt och lika lätt. Så att de ska väl vara oroliga även om det är otroligt tidigt på säsongen än. Som du var inne på, Anders, det här är två lag som definitivt är på jakt efter 3 poäng ikväll för att haka på där uppe i toppen. Ängelholm har ett bra lag på pappret i år. En bredd på mittfältet som är ganska få lag förunnat. Nu har man ju fått igång målskyttet också, men inte från anfallarna. Räcker det att förlita sig på mittfälten här? Nej, i långa loppet tror jag faktiskt inte det gör det. Det är klart, har man mittfältare som öser in mål så är det inte fel, men I långa loppet så vill man ha en skyttekung eller i alla fall anfallare som gör poäng och mål. Och det tror jag att även Jocke Persson känner att han vill ha. Men nu har man ju fått in sin förra matchen då, Mohamed Asanovski som gjorde 3 mål och en fantastiskt fin prestation i övrigt också. Så jag tycker att får man igång mittfältet på det sättet så kommer nog anfallarna också att få lite mål i protokollet också. Det känns som att det ger varandra lite. Apropå mittfält, Jakob Augustsson, han säger så här inför kvällens match. Nej, det ska bli roligt och en spännande match. Skönt med seger senast, så förhoppningsvis så har det stärkt oss lite och gör så vi kan ta 3 poäng här då också. Är det en mittback eller mittfältare jag står och pratar med just nu? Det blir en mittfältare. Och hur trivs du där? Nej, det var speciellt. Nu fick vi en tidig utvisning mot oss, så det är mycket försvarsspel. Men jag vet faktiskt inte riktigt, så förhoppningsvis så behöver vi 11 mot 11 idag och då kanske man får lite mer boll. Så det ska bli förhoppningsvis roligare. Vad ska ni tänka extra på mot just Sundsvall? Nej, vi vet vad de är bra på. Vi har tränat lite på hur vi ska ställa om och hur vi ska försvara oss. Så de vill vända spelet mycket och det ska vi vara med på. Vi ska vinna bollen där och ställa dem snabbt sen. Jakob Augustsson som passar rätt bra in på det där mittfältet, den gamla mittbacken. Ja, men han är en duktig fotbollsspelare. Han har en fin passningsfot och en stark bollvinnare och pådrivare. Så det känns som att han faktiskt är bra där. De har duktiga mittbackar också. Så att det känns som att det var ett taktiskt smart drag av Jocke Persson.
Och apropå mittfältare för Giffarna Sundsvall, där har man det också ganska väl förspänt. Men vi måste ändå ta upp det här, rivet kontrakt med Fredrik Holsten. Ja, det tycker jag också är en viktig poäng att ta upp, för att Fredrik Holsten har varit de senaste åren en nyckelspelare för Sundsvall. De har många skickliga mittfältare som vi sa, men han var den som kunde göra det lite extra tillsammans med Skulason och en fräck spelare, en bollkonstnär. Nu har man istället en annan bollkonstnär, duktig spelare från Umeå, Adam Chinuffi, som jag tycker ska få chansen att göra det, och ta den, och han har möjlighet att bli bra också. Men det är ändå lite häpnadsväckande att man river ett kontrakt med en stjärnspelare så här tidigt på säsongen. Att man gör det då i samråd, som det verkar absolut i det här fallet, en lösning som förmodligen är bäst för båda parter. Men ändå, kan det sprida ringar på vattnet i gruppen, en sån här grej? Det kan både vara positivt och negativt. Alltså, nu har vi inte hela bilden här, men har man en spelare till exempel som kanske gärna skulle vilja komma bort och spela på en högre nivå, som jag misstänker att fallet är, så tror jag det är skönt att det blir den här lösningen. Och för då kan spelarna slappna av och det är inga sura miner och ingenting, och man har alla spelare till 100%. För det är det som Sundsvall behöver få in i laget här, att alla drar åt samma håll, alla har det här målet att komma tillbaka till Allsvenskan och verkligen kämpa för. Att Sundsvall kanske inte riktigt i spelarmaterialet och i supporterskapet trivs här. Man vill inte vara här, men det måste man ju. Man måste gilla läget. Hur svårt är det? Ja, där är poängen. Jag tror vi jämförde innan säsong här mycket med Örebro som ramlade ur Allsvenskan ganska tidigt och gjorde upp sin plan på hösten. Liksom. Nu är alla med på tåget, vi ska upp igen och då börjar vi nu förbereda oss. Sundsvall fick inte den möjligheten, för de höll på att klara sig kvar, tvingades kvala, fick hela den här resan som ingen vill ha. Och många spelare som kände kanske att de borde inte vara som du säger, de känner fortfarande kanske. Det är mentalt väldigt viktigt att börja jobba med det. Eller skulle man gjort såklart innan, har säkert gjort också. Det är en nyckel till sådana frågor i sig, att få poäng. Får man poäng så börjar det flyta på, då går det lite lättare. En av de som definitivt är här ikväll igen i alla fall, det är anfallare Johan Eklund som säger följande. Ja, det ska bli roligt med matchen. Det är alltid kul med match och vi går för 3 poäng som vi alltid gör. Så det ska bli skoj. Vad säger du om säsongsinledningen så här långt? Vi har väl inte de poäng vi hade hoppats på. Vi började ju knackigt med premiären mot Jönköping, men efter det så har vi väl gått framåt, tycker jag. Nu sist mot Degerfors så borde vi ha vunnit, men det är på väg i alla fall. Vi är på rätt väg. Konstgräslaget Sundsvall har ju snackats om senaste åren, och så är det på vanligt gräs som ni vinner numera. Ja, precis. Men det är väl skönt att vi kanske inte bara kan leva på vårt passningsspel, utan kan även kriga oss till vinster. Så det är positivt. Det måste vara ett gott omen inför kvällen då. Givetvis. Planen bjuder inte mycket kamp, så den ska vi vinna idag. Är det någonting annat utöver kampen som ni trycker extra på inför mötet med just Ängelholm? Det är väl att utnyttja kanske deras svagheter och framförallt spelvändningarna. Har de lite problem med, har vi tyckt oss ha sett i alla fall. Så att, sen är det vanliga, liksom. Det gäller ju mål på chanserna och vara tajta både fram och tillbaka. Liksom. Så vi går för seger som sagt. Och kanske undvika det här med stolpar och ribbor? Ja, det känns ju onödigt. Det är bättre att de går stolpa in där i sådana fall. Ja, makalöst många virkesträffar för Sundsvall så här långt. 2 senast i 0-0-matchen mot Degerfors till exempel. Darius Skulason träffade både stolpen och ribban under match. Annars noterar vi här, Anders, du och jag, en liten kuriös detalj. Precis som jag var inne på när jag snackade med Johan Eklund här. Konstgräslaget Sundsvall, som man har byggt inte hela sin identitet på, men ändå värvat spelare till, odlat den bilden av sig själv lite grann. Nu har man inte vunnit på plast, men man har kört över Varberg på riktigt gräs. Ja, det är väl skönt att det kanske inte blir så mycket fokus på själva underlaget. Jag tror också när man börjar känna att det går emot, så får man ta till lite enklare metoder. Alltså man inte lirar lika mycket, man lägger mer fokus på ta fighten, precis som Johan Eklund säger också, att man får det lite. Och här idag har vi en matta som är grön och fin och fast men gropig. Så det kommer nog att bli en hel del kamp här också idag. Och 2 lag som är beredda på det, tror jag. Vi tar med oss de orden och lämnar er för några minuter. Känner vi tillbaka när det börjar dra ihop sig till avspark också i Ängelholm mellan EFF och GIF.
Hallå, hallå, precis. Ja, hallå. Så. Toppen, toppen. Vad är han? 300 pers i alla fall. De här lurarna är för stora. De kommer halka av hela kvällen. Kommer de halka av? Mm. Alltså ramla ner på golvet? Mm. Jag sätter emot dig att jag tror inte det kommer att hända. Alltså om jag inte rättar till dem så kommer det att hända. Nej, det kommer inte hända. Nu ser du. Men de ramlar inte av i alla fall. En minut. En minut, Anders. På tal om en minut så har vi koll på det där. Har check koll på just ja, minut. Fan, ja. Men då är vi ganska snabba nu då, eller? Mm. Vi går på laguppställning direkt. Mm. Men var de inte snabba ut nu? Vad är klockan egentligen? Tillbaka på Ängelholms IP där spelarna precis har gjort entré på planen och vi kastar oss senast över laguppställningarna för de båda gängen. Vi har i Ängelholm, hemmalaget i mål, precis som vanligt, Matt Prostowski. Vi har en fyrbackslinje med Dahlgren, Björkman, Nilsson och Stenström. På mittfältet fyra man även där, Asanovski, Nazari, Augustsson och Andersen och framåt Gram och Stat. Ett 4-4-2-spel för EFF. Jocke Persson, vad har du sagt till dina mannar inför den här matchen? Nej, men vi tryckte väl framförallt på inställningen här. Vi kände oss vi ganska nöjda med att vi vann senast och det får inte visa sig på plan idag. Utan vi hoppas verkligen att vi går ut här och brassar på från början till slut. Så att, nej, men inställningen här är faktiskt viktigare än någonting annat. Vi vet att Sundsvall är ett jävligt bra lag och kommer tillhöra förmodligen toppen när serien är slut. Tack. Jocke Persson trycker på inställning. Det lär vi väl få se även ifrån Giffarna som kommer till spel med den här elvan. Nämligen i mål Oskar Berglund, Erik Larsson, Danielsson och Lander Olsson i backlinjen. Walker och Skulason defensivt på mittfältet och framför dem trion med Helg, Chenoufi och Sliper inför start bakom spets Johan Eklund. Vi lyssnar även med Sundsvall-lägret. Joel Cedergren, vad har ni pratat om inför just den här matchen? Ja, i defensiven så ska vi se upp med deras omställningar. Där är de riktigt bra. Så vi ska försöka vinna boll tidigt mot dem. Och kan vi inte det så ska vi snabbt hem på plats. För där är de vassa. Hur mycket av er maxkapacitet så att säga har ni kommit upp hittills den här säsongen tycker du? Ja, i procent ett snitt 75%, 80 kanske. Vad är det som saknas? Ja, vi har gjort det bättre i vår defensiv tycker vi. Så där är vi på plats. Vi har en bit kvar att jobba med offensivt. Det tycker vi. Tack. Mm, tack för det. Den svenska fotbollsfaren har sorg. Och idag går våra tankar till Ivan Torina och hans familj. Och till våra fotbollsvänner i AIK. Vi hedrar här med hans minne med en tyst minut.
Tack så mycket. En tyst minut för Ivan Torina. Såklart, precis som det kommer vara på svenska elitfotbollsmatcher den här omgången och helgen som följer, så även på Ängelholms IP, en arena som är till största del i alla fall dränkt i sol, och det blåser förvånansvärt lite. Nu får ni ursäkta alla skåningar, men man är van vid värre, om vi säger så. Och det är, precis som du var inne på, en matta som ser okej ut, men som kan spela spelarna lite spratt kanske. Ja, precis, för den är lite gropig på sina ställen och kommer att vara så där att man måste nog ibland titta ner på bollen när man tar emot den och inte bara kunna hålla huvudet högt, och det är klart att då tar det lite längre tid och då kan det smälla lite mer i duellerna. Ängelholm gult, Sundsvall i blått. Matchen är igång och vi lägger ett litet favoritskap åt vilket håll då, Anders? Mycket bra fråga. Ingen aning. Här är Johan Eklund. Johan Eklund, och vi har 1-0 för Sundsvall efter 23 sekunder. Anders, vad sa du om favoritskap? Åt vilket håll? Åt Sundsvall. Jaha, vad säger vi om den matchinledningen? Jösses. 23 sekunder. Johan Eklund, 1-0 Sundsvall. Ja, det är det man brukar kalla veckaklocka kanske för laget. Ja, det får man säga. De blir, Ängelholm här blir överraskade på väg fram med backlinjen, och det ser ut som, jag stod och tittade här efter offside-linjen. Först ska jag säga också att Johan Eklund gör det riktigt bra, men det ser ut som att Mikael Dahlgren, högerbacken, är så pass långt ner så han upphäver offsiden. I alla fall så det jag han ser på de repriserna. Och Ängelholm var på väg fram efter att ha nickat bort en boll och inte riktigt koll på Eklund när han kom tillbaka igen. Men tung start när man pratat, som Joakim Persson sa, om inställning och att man ska vara med. Vill man inte åka på en sån här direkt. Nöjda med det defensiva spelet. Vi har en del att slipa på offensivt, sa Joel Segergren för ganska exakt 2,5 minuter sen. Ja, han sa också att vi ska vinna bollen högt upp och straffa dem där. Och det gjorde de på en nick direkt fram till Eklund. Sundsvall som har en ganska skarp sol också rakt i ansiktet. Vi ska plocka ner den där bollen också. Chenoufi till Simon Helg. Vi vänder in ett tag, Skulason. Bort mot Sliper som startar idag istället för Robin Selin, som har lite småskavank. Ett ryggproblem, Sliper in från start. Vi var inne på det här. Holster har man alltså givit kontraktet med, men just på den här positionen, bakom Eklund på det offensiva mittfältet, där finns det riktigt bra alternativ. Ett färre nu då utan Holster, men ändå. När Selin inte kan vara med, då kliver Sliper in. Och det är inte så att det känns på något sätt i en startelva för Sundsvall, den förändringen. Nej, Sundsvalls trupp är ju absolut i högsta klass i den här serien. Bara det vi har pratat om innan också, att många av spelarna säkert kände att de hade mer att ge i Allsvenskan då och inte riktigt var helt redo för Superettan. Kändes det som i alla fall inledningsvis. Nu har de vant sig vid serien igen och måste de visa det. Helg. Ja, utmanar sig in i straffområdet och Chenoufi får läget. Ostrovski räddar hörna Sundsvall. Ja, det är en fantastiskt fin start från Giffarna Sundsvall som vinner dueller och är hungriga och tar sig förbi så här lätt. Får till ett giftigt avslut igen. Och Ängelholmarna är lite skärade. Hörnan i matchen.
skarvades av Danielsson på första stolpen. Det blir en kontring istället för Ängelholm. Såg på hörnan här när Sundsvall skulle slå den att Ängelholm ställde två spelare uppe vid mittplan. Tvingades då också Sundsvall att ha kvar tre spelare på försvarssidan. Persson pratade om inställning, att inte vara nöjd efter 4-2 borta mot Jönköping. Ska vi väl kanske inte skylla det här extremt tidiga baklängesmålet på just inställningen i och för sig. Här kan det bli svar på tal kanske. Danielsson kliver in rätt i den duellen. Och ja, du var på Söderstaden igår och själv kommenterade jag Benficas match mot Fenerbahce inför drygt 55 000 åskådare. Det var en lite annan ljudkuliss både för dig och mig igår. En fördel dock med den ljudkuliss som finns här, det är att vi faktiskt hör vad tränarna säger då. Snabbare hemåt Dennis nyss. Ytterback i Sundsvall. Det är skönt med kontraster i fotboll. Eklund får faktiskt komma fram till den där bollen också. Klackar den vidare. Och vi har en ny hörna för Sundsvall. Lite generöst försvarsspel igen här, Ängelholm. Som är först på bollen från början, men ändå låter Eklund bryta sig fram. Och Sundsvall har ett par resliga herrar som kan vara giftiga på fasta situationer. Så man ska inte släppa till för mycket. Förra hörnan skarv i första stolpen. Det blir på liknande sätt här, även om det är FF-are som får undan målen. Säga det, huvuddomare också från Umeå, Lars Olsson, Magnus Valerius Falkenberg, Joakim Amri Nilsson i sin spacka på linjerna med Sud Rimanovic från Tyringe som fjärde domare. Strauski är långt ute. Bra kontroll även med den där hjälmen tydligen i huvudspelet. Augustsson får sin liten luftfärd när han hoppar upp på Eklund som bedöms böja sig fram där på ett oskyldt sätt. Jag vet inte jag. Det var väldigt roligt att se domare Lars Olsson som ställde sig som en gammal Saab ut med rumpan. Som en gammal Saab, sa du det? Ja, vi har alla våra referenser. Spelat drygt en halvlek med en man mindre senast, alltså Ängelholm, efter att barn blivit utvisad slut på den första halvleken. Därför avstängd idag. Gram tillbaka in i anfallet där han
började säsongen tillsammans med Staff. Det är ett bra skott! Smitter tätt utanför. Han har självförtroende efter tre mål senast. Asanoski, och den där är riktigt, riktigt nära. För fin träff. Lite mer utersida på den så kunde skruvats in. Skönt att se ett sånt skott när det är så avslappnad brist. Man tar inte allt vad man kan så de skjuter högt över, utan lite mer precision också. Kom från danska andra ligan förra sommaren. Asanoski. Skulason försökte med den långa bollen direkt upp mot Eklund. Det är inte bara tränarna vi hör ibland det här uppe på kommentatorsplats. Det är faktiskt publiken också då och då. Lite misslynta rop om att Sundsvall vinner andra bollarna just nu. Ja, och den här, de ropar offside-domaren också där. Och det var offside på Chino. För det är en sån situation som är lite speciell för att försvararna springer mot, backar lite och försöker nicka undan bollen så den inte ska komma till Chino i det läget. Och det gör också att de nickar dåligt till motståndarna så de får en fördel av den offside. Det offside-läget egentligen kan man tycka där. Även om Chinoff inte inverkar i spelet märkbart. Jag pratade med tränarna här före match, som vi ofta gör när vi är ute på arenorna, men inte alltid samtidigt. Väldigt bra stämning mellan dem, någon timme före match i alla fall. Skojades lite grann om att Sundsvall fått träna med dåligt pumpade bollar här och annat. Eller? Var det skoj? Jag tror det var lite på skoj. Men det var en rätt skön jargong som du säger, och det är lite speciellt. De kom ner innan och vill träna här på gräset och känna på det. Då fick de inte träna på denna plan utan på en annan plansidan. Det är kanske inte så konstigt i och för sig. De fick träna på en bra plan också, men det blev lite hugg av det. Jocke Persson här är ju inte sen att fråga när han får möjlighet. Nej. Bakgrunden där, Roger Fransén, som ju delar tränarskapet med Joel Cedergren i Giffarna. Och det är Roger Fransén som står nere vid innerplan nu, första halvlek, och 10 meter till höger om oss här sitter Cedergren och kollar upp ifrån läktaren. Beprövad modell i GIF Sundsvall. Sören och Sören körde ju liknande upplägg och Åkerby Eriksson tidigare. Bra kontroll på den här bollen. Stångar till sig en frispark också. Skarven, det blir inte så mycket av det.
Ängelholm får inte igång något anfallsspel att tala om. Ingen vidare samspel i alla fall när vi har avverkat snart första kvarten här. 0-1 alltså efter 23 sekunder. Bistrowski löser det där bra. Apropå att bollen kan studsa lite snett och vint och konstigt kanske ibland. Det är väl inte minst målvakterna som kan bli lidande av det såklart. Apropå situationen nyss. Och där fick vi en ganska tydlig bild på när det studsar till så därför Mohamed Asanovski. Annars känns det också som du säger att det är inte riktigt något spel som är igång från något av lagen. Inget etablerat anfallsspel ännu direkt. Augustsson lyfter in den där bra och kontrollerat. Stav som är felvänd kan ändå släppa den till Andersen och så släpper han vidare. Det blev det lite väl plottrigt kanske. Andersen som gjorde ett oerhört elegant mål senast vi var här. Här är Ängelholm spelar detet mot Gais. Danielsson, Skulason som tagit den löpningen. Inte mycket att hämta i luftduellerna i Skulason, men är där och fixar fram en hörna i alla fall. Absolut ingen dum boll heller att slå där. Även om man räknar med att Skulason ska vinna duellen så är den hård nog att komma in bakom Ängelholms backlinje som tvingas hemåt. Och nu blev det också så att det genererar en hörna. Inte riktigt vakna där heller den här gången i Ängelholm. Det är borta hörna redan nu. Den blir riktigt farlig också. Det blir faktiskt till en fjärde dessutom. Ja, det var det katten. Ja, det var det inte. Men däremot så måste Danielsson vara besviken därför han missar faktiskt nicken. Träffar sin axel i helt fritt läge. Helt fritt läge. Han fick en hörna som tröst i alla fall. Här kommer den. Mot bortre stolpen den gången Pistowski. Får undan den på något oortodoxt sätt. Jättekonstig situation. Det känns som att den antingen dalar bollen väldigt eller så missbedömer Pistowski den. Och han backar några meter sen inser han, oj, den kom lite kortare och fick buxa den i navelhöjd. Här får ni den igen. Sanovski tar boll av Skulason. Kan Ängelholm komma ganska samlat för en gångs skull. Och då blir det i alla fall ett avslut på mål. Även om det inte var hyperfarligt för Berglund. Nej, men han är ganska giftig på det där. Och med Staff som har bra driv med boll. Fick också fint flyt i steget här. Och bra passning tillbaka av Augustsson. Walker med bollen mot Chenoufi. Undan till slut av Nilsson. Dennis Olsson, nästa lyftning, Eklund. Sanovski på den här kanten, vinner ett motlägg och spelar vidare bollen. Ja, det är fint spelat. Och där har vi nästa hyfsade. Ja, det är mer än hyfsat. Det är ett riktigt bra läge och vi har första hörna för hemmalaget samtidigt som vi ska
notera att Björkman va, som går och haltar rätt ordentligt där i backlinjen för Ängelholm, tar sig upp på hörna nu i alla fall. Kanske kan jogga av sig den smärtan. Ja, det där är slarvigt. Mm. Lite onödigt. Lite dumt kanske att köra den där. Det är lätt att säga nu när den misslyckades. Men vi pratar om en hoppig plan. Svårt att köra korta hörnor på ett tillslag där. Signal innan skottet ifrån Walker. Helg. Sanowski. En liten ytterkidisk passning distinkt. Får tillbaka bollen också. Möter Walker här. Kommer förbi, kommer fram. Danielsson i vägen. Ja, Mohamed Asanowski fortsätter verkligen där han slutade i Jönköping. Riktigt bra inledning på matchen. Stort självförtroende. Säker med boll och ett härligt kliv när han drar iväg. Rakt upp i luften, Skulason undan. Björkman, Sanowski. Du går ner med bollen nu när det blir mycket sånt där studs på riktigt. Vänta nu. Ska vi lägga av de här grejerna och sysslar med och hämta bollen och sen släppa? Nej, jag har bara säger. Vi ska bli samma tempo som vi har gjort förut, jobbat. Umeå Lars Olsson. Lite förmaningar till Simon Helg framförallt. Mm. Kinofi ut mot just Helg. Offside. Kommer han ifrån där ytterback Erik Larsson. Ja, kom bollen från en Sundsvallspelare dock. Jag tror att den faktiskt var en passning från en Ängelholms mittfältare. Hämtat från Gävle. Ytterback Lars. Domare Lars Olsson sa det till Helg och till de andra spelarna, kanske framförallt i Sundsvall också, att nu slutar vi och dra ner på tempot emellan när bollen är död vid inkast och sånt här. Fortsätt i samma tempo som vi har haft tidigare. Det är för tidigt att maska man. Och Eklund. Augustsson. Helg. Läckert Simon Hell. Larsson, Skulason. Vänder giffarna på spelet. Björkman, kom rätt ut och få den! Nazari, Asanowski. Bra samspel de två emellan. Nazari får till slut ut bollen också på Stenström. Vars inlägg tas undan av Danielsson. Stenström. Nilsson undan. Danielsson undan. Åker ner för Skulason som är först på den bollen. Viktigt är annars kunde Andersen att plocka med sig den där in i ett ganska fint skottläge. Lander. Åker. Så får vi med andra sidan är ni klara här på Ängelholms IP. Ja,
helg. Offside ropar publiken, för det var det ju på Eklund i mitten, men inte dit bollen slog, så följer helg på. Och det där var väl en ganska bra passning egentligen. Eller felträff på skott. Jag tror på det senare. Men där fick vi se lite varför Daniel Sliper är eller vad han är bra på egentligen. Ta de här djupledslöpningarna, tajma dem och kom in bakom Eklund och var inte offside. Sanowski. Ja, han tar sig förbi Larsson också. Och fixar en ny hörna för Ängelholm. Spelar på en riktigt hög nivå får jag säga. Sanowski, 21 år gammal. Kom från AB Köpenhamn alltså i förra sommaren. Ja, inte fel ändå. Ta det avslutet. Cedergren sitter inte och sover utan sitter och antecknar. Ja, det är inte alls fel egentligen om man har möjligheten att sitta lite högre upp för den överblick som man inte har nerifrån markplan. Möjlighet att se positionsspel och annat som kan vara viktigt att rätta till i paus. Efter helg med den längre bollen. Helg. Nazari, Stenström. Trångt här nu ett tag. Stenström lyssnade kanske lite för mycket där på lagkamrat Andersen. Och mer frilejd framåt. Försökte på en svår passning istället. Eklund plockar ner den där riktigt, riktigt snyggt. Trasslar in sig Nilsson sen. Skulle kanske kunna få ett frispark där, men Eklund har ett ganska stort övertag på mittbackarna i Ängelholm. Han vinner de flesta dueller och skapar någonting med sin storlek. Bolander. Sliper. Dennis Olsson. Vågad första touch där det är som allra gropigast på just den här ytan. Fortfarande med boll. Ända in i offensivt straffområde. Dennis Olsson. Tar klivet ner några meter, möter den bollen. Augustsson framför Sinofi. Olsson. Oh!
1-0 alltså i första minuten. Sen dess ganska haft sitt spel. Jag trodde man väl på varför man nu skulle göra det, men jag är inte smartare än så helt enkelt, att det skulle bli fantastisk underhållning här med det tidiga målet. Den första halvtimmen har inte varit särskilt välspelad. Eller om det helt enkelt är två lag som är bra på att förstöra för varandra. Så kan man ju se det också. Det har varit en del felpassningar faktiskt. Kanske mer man ser normalt. Vi ska skylla det på att det är aggressivt och tajt. Delvis och så lite på att det hoppar en del. Larsson Eklund, Helg balanserar på linjen. Stenström är sist på den, Helg fortsätter springa och då gör han rätt i. Även om han inte hann upp den där så var det inte långt ifrån. Men Stenström la av i löpningen. Kanske bättre på att bedöma farten på bollen i och för sig, men ändå farligt. Hörna. Nickas ner rakt i famnen på Bistrowski. Och Danielsson. Eklund. Vända upp här, men det är ganska många gula med. Och hjälper till. Inte minst Stenström. Bistrowski lägger den bollen rakt på Simon Helg. Larsson. Får en liten knuff och vi har frispark. Märklig situation. Och kortet kommer upp. På Dahlgren. Frispark i ett mycket, mycket bra läge för Sundsvall. Och kanske Ferrari Skulason. Får väl se om ett tag. Här har ni situationen först. Han fäller ut armen lite grann. Jag var lite rädd för. Luggen låg rätt innan och ville inte nicka den. Det var väldigt konstigt att han inte använde huvudet där. Gula kortet för i år på Mikael Dahlgren. Strowski plockar den målen. Inslagen frispark dock. Om vi snackar riktning. Och fart också för den delen av walk. Stopp. Ta avslut. Augustsson, Nazari. Och landar undan. Men bara till Ängelholmsspelare. Nazari har släppt ut den på kanten. Här har vi Örna EFF. Dragen irriterad fortfarande för att han fick den varningen. Tredje hörnsparken för Ängelholm. Lite till den fjärde. Det
Berglund är där och tafsar lite på bollen, får inte undan den riktigt. Asanovski! Och Andersson täcker ut till en femte hemmahörna. I kapp i den statistiken då. Kanske snart i kappmålmässigt också om det ska fortsätta så här. Berglund undan med bollen. Andersson nickar in den. Augustsson bara lättar in den i straffområdet. Och här kommer Nazari! Som sätter en bredsida kontrollerat men utanför med en halv meter. Bra beslut annars att gå på precision istället för kraft. Försöker ställa in den i bortre. Lite tryck från Ängelholm här nu. Kraft om man fick de här hörnen naturligtvis. Men man vinner också andra bollarna och kommer in igen och så vinner man en ny hörna. Visar att de har kommit in i matchen med lite vilja. Det som Sundsvall hade i början. Stav. Finns det tre gudklädda där inne? Offside. Lander. Lund förlänger bra. Stenström. Nazari. Claesson. Tar sig loss ifrån Stoff. Helg. Rullar in på Skulason. Dennis Olsson. Sundsvall känns giftiga när de lyckas få fattbollen på ena sidan och sen via Skulason oftast vända ut på andra kanten. Ängelholm har tryckt över och lämnat ytor på bortre sidan. Grahn på språng här. Fin passning från Stenström, men han är ju Mola Lena där dessutom på väg ut över linjen. Grahn. Skulason slipper vidare på ett tillslag. Sliper. Walker. Larsson. Helg till Eklund. Walker. Fyren täcker boll men tappar balansen och kontrollen mot Staff. Då är Staff där nere. Fanns det ingen att sätta upp bollen på. Eklund. Walker mot Chenoufi. Pistrowski.
har spelat annars av Walker. Han vet att motrörelsen kom från Chinoffi. Eklund mötte. Fanns där en djupledslöpning från Adam Chinoffi. Larsson till Helg som håller den i spel. Viker in snyggt. Erik Larsson fyller på. Augustsson. Här finns det ytor att anfalla på nu för Ängelholm. Om man får lite flyt i passningarna också. Staff släpper vidare på kanten. Då har Dennis Olsson redan hunnit ta ett par snabba kliv där. Och hinner ner för att täcka. Sam Björkman, Eklund vinner den nickduellen. Slipper till Chinoffi. Kommer Walker på bort till stoppen. Stenström undan. Sundsvall biter sig fast. Det är Skula som de slipper. Olsson. Gran vinner motlägg. Gånger två. Och får frispark. Augustsson. Sari. Det känns Stenström. Så går bollen felpassningen för det var väl fram till Nazari. Fick riktigt bra träff i det skottet. Det var intressant att se vilka problem det hade kunnat vålla för Oskar Berglund i målet. Tre minuter kvar. Plus eventuellt någon tilläggsminut av den första halvleken. 1-0 för gästande Sundsvall. Johan Eklund efter mindre än en halv minut. Men Anders, det är ingen vidare fotbollsmatch vi tittar på. Nej, det är det inte. Det är hafsigt och stressat ibland också. Det känns som att det inte finns något riktigt självförtroende i passningsspelet. Jag kan vara lite missnöjd. Jag förstår att många supportrar kanske framförallt och en del förhandstippar det här med Giffarnas säsongsinledning. En vinst bara på de fyra första matcherna. Så som tippat som en tredje favorit efter Örebro och Hammarby av de allra flesta. Men man räknar bort det här med premiären, för det kan man nästan alltid räkna bort om man ska försöka dra några logiska slutsatser när man förlorade hemma mot Jönköping. Nu kommer man till exempel från två raka hållna nollor. Även om man inte lyckades göra mål mot Degerfors senast, så har man ändå 4-0 på de två senaste matcherna. Det är ett svårförserat Sundsvall just nu, samtidigt som vi noterar andra gula kortet i matchen. Den lilla stämplingen där. Alltså, den här serien är ju så här långt i alla fall. En serie där lag slår varandra och man har ingen riktig trend. Örgryte till exempel förlorar de två första, sen vinner de två nästa. Varberg ser riktigt starka ut.
vann premiär och sen förlorar man tre i följd sen. Och det känns som att man inte riktigt får grepp om serien. Och det är ju någonting som kanske talar för Sundsvalls, till Sundsvalls fördel då, i så fall, eftersom de har en stark trupp, kommer att kunna hålla i längden. Och kommer de bara in i det så. Eklund! Strauss. Och sen har man många tekniska mittfältare, många snabba spelare. Och nu har man också, eller nu har man haft tidigare också, men nu idag speciellt ser vi en Eklund som är stark och vinner bollar och tar för sig. Och kan hålla i bollen när man är tillbaka pressad så man kan lyfta upp laget. Där känns det väl annars, om vi ska ta en lite allmän titt på Sundsvall, som man har en akilleshäl. Om Eklund skulle bli borta några matcher, vem axlar den manteln där uppe i så fall? Det är frågan om det. Det får bli en annan senare diskussion. Nu fokuserar vi på den här matchen. Såklart en match som vi har hunnit halvvägs in i, och där Sundsvall alltså leder med 1-0. Och ja, man har gjort ett mål och inte släppt in något, och därför är det ju rättvist alltid de här resultaten. Men det hade väl egentligen nästan lika gärna kunnat stått 0-0 den här. Eller vad säger du, Johan Eklund, om spelet i den första halvleken? Ja, alltså det blir ju väldigt slumpartat, känns det som. Planen bjöd ju inte in till något spel efter backen just, så det är mycket längre bollar och kamp. Vi här uppe tycker att det är en, du får ursäkta, men en ganska dålig fotbollsmatch. Är det mest planen vi skyller på, eller? Ja, till stor del. Sen är det klart att nog kan vi prestera bättre fotboll än så här. Det är väl inte 100 från 8 lagen heller, det kan man inte påstå. Johan, det känns ändå som att du har hittat, fått ett litet övertag på backarna där. Och märker du det själv också med din tyngd? Ja, men det känns bra. Jag vinner de flesta duellerna, tycker jag, så att det känns bra. Är det någonting uppenbart, tycker du, rent spelmässigt taktiskt som ni behöver förändra? Ja, flytta boll lite mer från sida till sida när vi väl har etablerat spel på deras planhalva, känns det som. Vi behöver inte vara så ivriga där. Sen måste vi ju snacka lite om målet också. Efter drygt 20 sekunder så håller du framme och hugger på den här. Var det någonting ni har pratat om att sätta långt direkt här och stressa dem till chanser i matchinledningen? Ja, i och med att planen är lite som den är så vill vi minimera riskerna själva lite i början också innan vi känner under laget. Men ja, det blev ju en andra boll där och Harry uppfattat att jag stod i bra position och så la han den i djupet och så hann jag först. Så var det bara att rulla in han egentligen. Tack ska du ha. Tack, tack. Johan Eklund där, alltså ensam målskytt så här långt i matchen som Sundsvall leder mot Ängelholm. Vi tar en kort paus, sen tillbaka härifrån. Propaganda, vi visar vår serie. Då ser vi ju det är bra att Asanovski kliver in riktigt och då blir det en jätteyta där. Vi kan ta dem två. Inte mycket Ängelholm, men det fanns inte mycket Ängelholm. Nej, det fanns inte mycket av någonting. Nej. Alltså, det var ju någon gång helg kom igenom här på högkanten också, så Sundsvall har ju varit närmare typ. Vad har vi? Alltså, vad har vi i har du sett någonting om den 27:e minuten och sånt där? Nej. Det har jag inte. Jag har inte kollat efter det. Nej. Får jag för den här. Titta för lite. Jag tror det är allergin som är. Ja, det, ja. Vad är det med dig? Kan alla få lite seriöst. Precis. Jag tar tack. Själv lite. Ja, du tar själv. Alltså jag är van med grovjobb liksom. Inte så den här lilla ekvall här bredvid, vet du, så. Eller den där, han känner en till. Ja. Okej, eller? Vi inte har reklam för Sparbanken Öresund. Sticker upp ett sådana öra bredvid lite. Jag får pengar på det, vet du. Jag kör sådana lite smått. Man walks down the street, says, why am I shopping now?
Why am I suffering alone? Rest of my life is so hard. I want a shot of redemption. Degerfors. Jo, tack. Ja, jag vet inte. Har det varit så mycket frisparkar? Jag tyckte nästan tvärtom. Ja. Det var någon sekvens här som bara så här. Ja, oh, där blev det frispark efter att bara bollen bara så här. Men ett tag så var det frisparkar till mot Sundsvall för tre rad som de var allihop. Det var det som han provocerade de domarna. Liksom. Det var någon sån här en liten touch. Och mm, den är mitt. Och så var det precis innan. Och så var det var försiktig med dem där nu. Jag blir nervös. De klagade på... Passar ju de här lillen. I Ängelholm är det bortaledning för GIFarna efter att Johan Eklund gjorde mål i den 23:e sekunden. Vi tar väl och tittar på det och ett par andra sekvenser kanske som vi har lyckats skramla ihop från den första halvleken. Här har vi alltså bollen på djupet, 23 sekunder på klockan, 0-1. Avslutet är riktigt, riktigt bra. Kanske det bästa vi har sett under första 45 överhuvudtaget. Ja, det här blev en fin tajmad löpning också. Han undviker offsiden och kommer när Ängelholms försvar är på väg upp. Annars har det varit en halvlek som inte har bjudit på sådär våldsamt många klara målchanser. Men Sundsvall har haft några riktigt fina faktiskt. Det kunde ha varit mer än 0-1 i borta favör. Ja, det har varit. Jag tycker inte det är orättvist att det står 1-0 till Sundsvall. Man har kommit fram flera gånger med Ängelholm har gjort. Jag hade... Asanovskis skott där som en höjdpunkt för att visa att Ängelholm trots allt har hotat lite grann i alla fall. Men Anders, det är en ganska dålig första halvlek. Det har vi redan konstaterat. Förlåt att vi tjatar, men så är det. Jo, men det är det. Och det är synd. Det är också, Johan Eklund var inne på att planen inte riktigt är spelskick. Vi var inne på den och gick och den är okej att gå på så den är fast, men den är väldigt ojämn. Och här har vi en sekvens som speglar lite om matchen. Har sett ut i perioder och det är klart att det är trist, ingen som vill ha det så här, men det blir lätt så när man inte känner något självförtroende och vill ta två tillslag hela tiden. Ibland dock, framförallt Sundsvall, har man lyckats få till sådana här vändningar av spel. Titta, kommer höger utomhittfältare Asanovski in och lämnar jätteytan och får inte Larsson riktigt kontroll på bollen fint, annars skulle han tagit fram den och skapat något farligare. Men just de här vändningarna är melodin tror jag för Sundsvall definitivt. Fördel Giffen alltså i antal mål först och främst, men även i spelet. Vad behöver Ängelholm göra då? Jocke Persson pratar om inställning här inför matchen. Mm. Det är klart att en sån här match måste man ha inställning för spelet är svårt att få till. Och de har försökt ta sitt passningsrull. Kanske ska de lämna det lite mer och få upp bollen mer på forward som kan hålla i och sen spela därifrån. Nu har man inte riktigt den Johan Eklund-typen som är stor och stark, så att vi får se om de väljer det eller kanske försöker komma runt på kanterna lite mer. Halvvägs in i den här Superettan-kvällen är vi i alla fall. Vi tar en kort paus igen, sen tillbaka med andra halvväg.
Det är alltjämt fika-paus på Ängelholms IP. Vi har en liten bortaklack också på plats. Giffarna Sundsvall leder med 1-0. Målet av Johan Eklund i den första matchminuten mot Ängelholm i en inte jättebra, inte jättevälspelad match på en mycket svårspelad plan, ska vi väl säga. Inte bara det att aktörerna här har vaknat på fel sida. Det har varit en hård vinter och hård vår framförallt. Om vi jämför med hur planerna var förra säsongen till exempel. Framförallt här nere i Skåne så är det en jätteskillnad, Anders. Då var det riktigt fina gräsmattor. Ja, tyvärr. Tyvärr så har de inte riktigt hämtat sig ännu. Vi ska få två byten direkt här i paus för hemmalaget Ängelholm. Där Västerblad och Eslatef kommer in och där Dahlgren och Gram går ut. Så hoppas på att få en kommentar alldeles strax ifrån tränare Jocke Persson. Men om vi börjar med att du får spekulera lite då. Är det trebackslinje på gång här, Anders? Kan vara det. Jag ser redan nu att Filip Stenström, höger, vänsterbacken, har klivit över till höger. I början ser det ut också som att Jonas Nilsson kliver ut till vänster. Vi får höra med Jocke. Har vi med oss Jocke Persson också. Är det en trebackslinje du tänker bjuda oss på nu, eller? Nej, absolut inte. Jag tror inte jag sett någon träning sen jag kom hit som varit så dålig som de här 45 minuterna. Vi står och lyfter bollar mot deras innerbackar. Det är precis det enda vi inte ska göra och vi är livrädda för bollen. Så att jag lyfter in både Sein och Björn Westerblad centralt. Lägger fram Omid för att plocka bort Skula så när jag bjuder oss lite djupled. Men vi måste först och främst börja löpa och vilja vara med och spela fotboll här. För att, jag ser hellre att vi förlorar med 6-0 bara vi försöker göra och försöker spela och göra någonting vettigt allt. Ja, du betonar ju det här med inställning här inför match. Är det framförallt den som fallerar? Nej, den finns ju inte där. Så att, nej, jag vet inte. Jag sa inte så jävla mycket paus utan de fick diskutera det själv och säga om de var nöjda med det de har presterat. Tyvärr var det bara två man som fick sota här utan det var, vi kunde lyfta 5-6 man. Vi har 4-5 som håller upp hela laget i första halvlek, annars hade det här kunnat runt iväg redan. Men vi har fortfarande möjlighet. Vi hoppas verkligen att de kommer tillbaka. Tack ska du ha. Tack. Det blev ju, apropå 6-0 där, klassisk intervju med just Jocke Persson för ett par år sedan. Upp i Sundsvall, i paus då han sa, blir det inte bättre nu i början på andra halvlek? Ja, då står bussen framkörd redan utanför Norrporten Arena. Det blev inte bättre faktiskt i den andra halvleken, men matchen fick i alla fall spelas klart, tack och lov då. Ja, Augustsson ner då som mittback. Ingen trebackslinje här inte. In med Västerblad och Eslatef.
Och vi ser kanske nästan i alla fall Ängelholms bästa anfall redan där efter en halv minut i den andra halvleken. Jag ska säga det, Hammarby mot Falkenberg. Förra omgången när vi var där, då sa Hammarby-tränare Börholter visserligen inte till oss i paus utan efter match att hade kunnat byta ut 11 man i paus då också. Nu fick det bli de två det blev. Riktigt så hård var han inte här, Jocke Persson, men nästan. Hur kommer det sig att det blir så här i elitfotboll? Först och främst är det ju rätt så uppfriskande att höra tränaren Jocke Persson i intervjuer, för det gjorde inga visor. Han var naturligtvis inte nöjd. Nej, det är lite svårt. Man är aldrig starkare än den svagaste länken, brukar man säga. Och är det någon som inte riktigt är på hugget, kanske 2-3 stycken, så kommer man lite sent in i situationer ofta. Och planen som vi har tjatat om nu, men det är en sån plan som gör att man måste verkligen vara där i duellerna. Man måste vara med och vinna dem. Men vi såg faktiskt i första anfallet nu här att SLTF slog en jättefin passning in i plan till Andersen och som du sa, nästan det finaste anfallet som ingen har haft. Får lite mer fotbollsspelare in nu. Här kommer Staff som väljer att passa där lite grann i blindo, även om det var en välkontrollerad själva passningen i sig, men det blev inte så bra. Här kommer istället ett friläge för Kjellin, följde på sen. Han precis stannat upp, orkade inte riktigt få upp farten igen, växla upp där. Lite synd för Ängelholm att det var Staff som fick det läget. Man ska vara elak, för han är ju väldigt vänsterfotad. Fick bollen på höger då igen. Lika vänsterfotad som Oscar Cardoso nästan. Vi ska fortsätta dra paralleller till gårdagskvällen. Får du gärna göra. Fraski. Jag tycker ändå det är skönt att Joakim Persson säger att man bara lyft långa upp mot deras mittbackar. Det vill vi absolut inte ha. Vi vill ha mer spel, för vi tycker att det är svårspelat här, men då försöker ändå Ängelholm få till det här passningsspelet som de bemästrar på en bra matta. Intressant också att höra, om vi ska fortsätta prata om det Jocke Persson sa här inför den andra halvleken, att han inte har sagt så mycket utan låtit spelarna ransaka sig själva lite grann. Det där har vi också hört tidigare i den här serien. Jag tänker på Roar Hansen, mera Helsingborg-tränare i Öster, som också där röt till en gång efter en mycket dålig första halvlek och bara hade gått in och satt sig och blänkt på spelarna. Körde arga leken i omklädningsrummet i paus. Eftersom de inte gör som jag säger så får de väl snacka själva. Ungefär den attityden. Mycket tacksamt för oss som jobbar med det här. Tränare som inte bara staplar klyschor. Man har väl koll på den, Prostrowski, men den var ganska nära. Bra sätt av Eklund. Skula som petar ner den där bollen. Stenström. Sanowski. Olander. Får en dobbel eller två ifrån Asanovski på sig. Nilsson, Strask. Esterblad.
litet skadebekymmer här under säsongsinledningen. Annars lät det ju ifrån EFF-håll inför säsongen att apropå den tuffa konkurrensen och valmöjligheterna på mittfältet att Westerblad lirar och så får vi se hur dagsformen är på de andra runt omkring. Det gäller att vara med på sådana där sorkdödare också som kan glida in i straffområdet. Snabbt ut med bollen ifrån Berglund till Sliper som inte riktigt kommer loss där mot Westerblad. Olsson, Eklund. Mm, mycket fin boll och där har vi ju det som Sundsvall kan använda sig av med sin långa toppforward Eklund. När man lyfter upp bollar, han kan suga ner dem inte bara på vinst och förlust, nicka. Först på den här också Eklund, snett in och påkott. Stenström sätter sitt svårt läge där. Mm, spelar lite riskabelt Stenström också, han väntar in bollen istället för att attackera den. Han kunde Chinoffi ha hunnit fram med en tå. Som Nathan Pauls antites där, Johan Eklund, med de där mottagningarna på bröstet. Bollen stannar kvar. Och landar! Och Bischowski, vilken parad! Men där ska han väl inte få stå och nicka alldeles ostört på bortre stolpen. Bra slagen hörna ska vi säga också. Riktigt bra slag. Mycket bra, Jakob Augustsson. Går upp, men når den inte riktigt då. Fin nick ner i backen av Hollander också, men Pustrowski är en skicklig målvakt på linjen. Åker upp till Eklund, 2-2 läge, om inte Ängelholm försvaret skyndar sig hem, men det gör man ju såklart. Sundsvall ändå fortfarande med bollen genom Adam Chinoffi. Sliper. Dennis Olsson bågar runt, får bollen här. Sanovski. Har ingen väg att gå förutom den, rakt in i mittfältet förbi Walker, men så får han inte med sig bollen i underlaget. Skulason ser den löpningen från Sliper. Stenström hade gått. Annat tempo i matchen nu. Lite öppna också. Ängelholm satsar mer framåt, men Sundsvall tar möjligheten när de kommer. Ja, och man kan ju förlåta en och annan felpassning när det är sånt här tempo. I den första halvleken var det lågt tempo och slarv. Det gillar vi inte. Nej. Hollander, Chinoffi, Stenström, Nazari. Andersen plockar ner. Larsson, Walker, Danielsson. Spelet fortsätter. Nazari. Vi ger Dennis Olsson till ett inkast. Ha det snabbt här, gubbar! Björkman, Nazari, Olsson, Sliper. Nilsson. Helg fortsätter att springa. Kom nu!
Man, ja, bollen hittar hela vägen fram till Stoff. Stenström. Trångt där inne nu. Ålander med en halvträff och runda mål. Andersen mot Nazari som får bakhuvudet på den här. Gult kort, Aris Gulason. Som jag inte uppfattade varför. Nej, jag sa någonting till domare Olsson. Kapten Aris Gulason som får sitt andra gula för säsongen. Det är... Och spelare här på planen, Ålander och Larsson. Halva backlinjen i Sundsvall som är ett gult ifrån avstäng. Skulle jag som här med bollen. Augustsson. Olsson till Sliper. Ja, han ser den löpningen Sliper, men passningen blir lite för nära mål. Det är ganska mycket för nära mål. Känner ut på språng där borta. Stenström fyller på, Ålander får tunnan igen. Stenström duckar för den. Slatef. Dennis Olsson. Han tappar boll där trots allt. Asanovski förbi Sliper. Fyller på här, Asanovski sätter en fin passning igen. Oskar Berglund får göra en fin räddning när Martin Andersen får läget. Hedan har fart och fläkt i matchen och framförallt Ängelholm andra halvlek. Asanovski som har ett bra skottläge där, väljer att passa och Oskar Berglund är snabbt ut och stänger vinkeln. Stänger ytan, skär av vinkeln. Han läser spelet så pass bra att han inte står stilla för att han tror att skott ska komma, utan är snabbt ut och gör det trångt för Andersen. Men som sagt, Ängelholm har kommit upp lite i tempo och försöker spela sig fram till situationen. Man har lyssnat på det Jocke inte sa i paus då. Slätt Hefstad. Skulason. Drasan. Lite i armen där Stiper och får frispark. Sanovski. Nazari. Stopp. Förbi Skulason också. En liten knuff där. Går de kull i straffområdet, vilket naturligtvis får publiken att reagera. Det är en hörna till slut av det där anfallet. Ja. Säger de den situationen, lite knä i låret, knävecket där. Ja, det blev nog, jag tycker det är rätt att det inte var straff. Danielsson undan. Aj!
Görs ingen brådska, Oskar Berglund, med 29 minuter kvar plus tillägg. Oskar visade tydligt att han ville ha den där bollen på djupet. Den nådde inte fram. Dennis Olsson kan istället plocka den med sig. Två steg till och med. Eklund skarvar till helg. Walker. Larsson mot Nilsson där borta. Får hjälp av Simon Helg. Larsson. Augustsson. Helg. Olander. Jakob Augustsson. Det var läckert. Hasanovski, tid på sig att titta upp och måtta ordentligt. Det gör han är bra, men Danielsson är med i försvaret också. Här kommer avslutet som är utanför. Träff från Berglund. Nazari Stenström. I den hörna av det där. Inläggen måste vara så oerhört precisa när Giffarna har Ålund och Daniel Olander, ska jag säga. Olander och Danielsson där inne. För de vinner 9 av 10 minst i luftrummet. Hörna. Just då landar där och nickar undan. Då har du helt rätt, men det känns ändå som att det blir farligare och farligare i Sundsvalls straffområde, för Ängelholm fyller på med mycket folk och kommer till ganska bra inläggslägen. Man spelar sig fram till bra lägen nu. Och den behöver ju faktiskt inte sitta så högt i luften om man bara tajmar alla öppningarna rätt. Staff. Enström. Nazari. Olander. Walker.
Larsson långt där uppe, högerbacken. Inte tillräckligt långt för att nå den passningen. Nej, här fanns annars ett läge för Sundsvall att för första gången på ett bra tag försöka etablera något anfall offensivt. Eller på offensiv planhalva. Och det Walker gör här, han ser ju att löpningen kommer och sätter ut den. Men fanns ju läge där att försöka vända, även inte helt lätt. Han hade en gubbe i ryggen, men våga vända och sen flytta över. Det gjorde man bra ett par gånger första som vi var inne på i paus. Och då får man också jätteytor när Ängelholm flyttar över folk. Jag tror att Sundsvall skulle försöka sikta på det igen och komma in i matchen lite mer. Nu har man fått tag i bollen ett tag här uppe på Ängelholms planhalva och vill ju försöka lira. För vi väntar oss ett långt inkast nu, för nu lufsar Ålander upp. Ja, det blev ganska långt, men det var bara Augustsson som var där när bollen damp ner. Här bättre läge kanske. Ja, tvingas i alla fall Kruszowski ut och göra en räddning och så rullar han igång snabbt. Kontringsläge här nu för Asanovski. Skura som skär in i vägen för den löpvägen och får stopp Asanovski. Stenström. Eklund. Så får Ängelholm börja om. Sundsvall var bra snabbt hemma där i kontringen. Halvvägs in i den andra halvleken. Spelet har lanserat lite igen. Även om det fortfarande är bättre tempo och bättre skärpa jämfört med den första halvleken. Slatef. Andersson till Sliper. Hela vägen stängs. 8-8-8. Så här! Slipper myta här efter skallningen från Eklund och så letar han den här bollen mot en Tjenofi som springer den mot första stolpe. Hörna. Mycket fint anfall av Sundsvall här. Initierat av Daniel Slipper som först håller i bollen på kanten och spelar in. Och sen tar han löpningen direkt och via Eklunds fina skarv så får han den i det här läget och tittar upp och ser Tjenofi som tar en löpning mot första. Inte långt borta. Lite mer Sundsvalls stuk om man ser det till den här matchen. Snabba attacker som gäller. Speciellt i ledning såklart. Sundsvall samlar ihop en liten grupp i bortre delen av straffområdet i väntan på den här bollen som lyfts in nu. Strauss undan. Helg. Good job. Det som är bra från hemmalaget. Skulason kliver in i den där andra bollen. Björkman iväg. Sliper. Det är riktigt elegant när man slår bollen mot den första stolpen där Johan Eklund står och bara touchskarvar in den där. Och styrningen kommer alldeles för tätt in på för att Pustrowski ska hinna reagera inne på linjen. 71 minuten 0-2. Han tar löpningen också från bortre delen av målet kan man säga och kommer perfekt in i boll. Jättefint slagen hörna, perfekt och titta den touchen, titta. Så läcker.
Omöjligt för Pustrowski att nå den. Går en fin båga över. Och det är svårt att försvara sig mot också. Johan Eklund. En tunneligt friläge och en nickskarp på hörna. Skönt med en anfallare som kan göra mål på olika sätt. Skönt med en anfallare som gör mål överhuvudtaget, tycker nog Giffarna. Han är uppe i fyra den här säsongen. Och skönt med en anfallare också som är delaktig mycket i spelet och hjälper dem att hålla i boll. Hasanowski. Vi var inne på det här, vi har varit i tidigare under säsongen men också i sändningen idag här inför matchen om Ängelholms fina mittfältsbestånd. Och Hasanowski gör ju ytterligare en riktigt fin match här, men man måste trots att, man kan inte leva på att mittfältarna ska göra hattrick varenda match direkt. Nej, vi har talat om det mycket så inte gå mer in på det. Det behöver lossna för forwards helt klart. Staffan kämpar och ligger i och är också en duktig spelare på att hålla i bollen där uppe, men som anfallare är det väldigt skönt om man får det här förlösande första målet. Och när nu är FF har så bortskämda med poängspelare där framme. Sebastian Andersson för två år sedan och Robin Simovic förra året. Då blir det såklart väldigt stora skor att fylla där framme. De är också ett lag som gärna spelar fin passningsfotboll fram och kommer i hyfsade lägen att spela in den avgörande bollen. Eller att få in folk. Väl värt att påpeka också samtidigt som vi pratar om att Ängelholm kanske saknar den där riktiga målskytten än så länge den här säsongen. Det är ju det vi också nämnde den första halvleken. Sundsvall har just nu, ska se vad Skulason gör här först, han skjuter högt över. Just nu på de tre senaste matcherna målskillnad 6-0. Mm. Extremt viktigt att få defensiven att sitta i första läget och så räcker det att göra mål på den hörna och vinna 1-0. Båda lagen förbereder byten, ser vi nedanför oss. Det är ytterbackar som ska ut faktiskt i båda lagen. Bara i ett av lagen som en ytterback ska in. Kan kanske gissa vilket. Just det, Giffarna byter ut Dennis Olsson och byter in Robert Lundström. Inga märkligheter där positionsmässigt. Däremot får vi se vad Jocke Persson har tänkt sig i det bytet som kommer snart för Ängelholm. Där Stenström som nickar där ska ut och Otman El-Kabir ska in. Kanske blir den där trebackslinjen till slut i alla fall. Vi har ju kört med Martin Andersson centralt någon match tidigare. Det är väl troligt att han flyttar in i så fall. Eller om man kör med två forwards. Så får Westerblad kliva ner på högerbacksposition i så fall. Westerblad har spelat på varenda position egentligen. Mm. Här och där. Till nöds ibland, men mycket allround-spelare. Men det blir inte så nu, utan det blir trebackslinje som det ser ut. Nasari.
Sanowski sist på. Blad. Sanowski. Sari. Sliper. Chenoufi. Gorit. Ropa Joke Persson var precis vad Eslatef gjorde det. Det är gott och väl en kvart kvar. Vi räknar in tilläggstiden, men det känns inte särskilt lovande det här för Ängelholm vad gäller att få med sig poäng idag. Titta på spelet. Oj, Pistrowski. Han bjuder på den hörnan. Aj, aj, aj. Ta på sig det. Amerikanen, nu ska han ju göra också såklart på den målen. Jag har svårt att lämna över ansvaret på någon annan där, men målet kom väldigt bra i ett bra läge för Sundsvall och jobbet för Ängelholm. Eftersom Ängelholm trots allt hade haft ett lite bättre tryck i andra halvlek och jagade kvittering och kom till några husade lägen. Och Sundsvall åt sig in lite grann i matchen och fick till slut det där målet också. Och sen har det varit jobbigt såklart för Ängelholm. Sundsvall har inte förändrat direkt någonting mer än att man spelar lite rakare naturligtvis, ligger kvar lite mer i position och Walker och Skolason tar det defensiva arbetet på mitten. Staff. Kabir. Blad. Björkman. Sanowski. Björkman kastar långt. LKB skarvar vidare. Undan av Danielsson. Eslatef stångas med Eklund. Pustrowski. Berglund. Gulason. Får ner den där bollen fint. Erik Larsson. Rakt genom straffområdet. Förbi även Sliper. I utkanten av Desan. Med ryggen. Andersen om kull. Danielsson med boll. Eklund nickar ner. Walker. Här har vi kort på Sliper. Sträck kroppbenet.
händer. Eslatef, Walker. Sanowski till Eslatef. Det är så trångt där nu. Ja, nu försöker också Ängelholm spela sig in på mållinjen. Tycker de här lägena nu, då måste man ställa upp in i straffområdet och ta löpningar. Försöka ge inläggsläggaren några alternativ. Svenska matchen några mil härifrån på Malmö stadion, jämnt fördelat där inför, får man anta, lite fler åskådare än här på Ängelholms IP ikväll. Drygt 400 är här att titta på. 429. Ängelholm får inte till det tryck man vill ha. Nu har man boll men rullar framför Sundsvalls backlinje och mittfält. Kommer inte heller till de här inläggslägena, och när man gör det så tycker jag, som jag sa, var inne på tidigare, att man måste visa mer alternativ in i straffområdet. Ta löpningar och ge sig själv en chans. Det känns nästan lite uppgivet. Tvåmålsskytten Johan Eklund byts ut i den 85:e minuten in med Niklas Maripo. Niklas Maripo som är allsvenskans bästa spelare sammantaget de senaste 5 åren. Faktiskt. Så är det. Man kan bevisa det mesta med statistik. Faktum är att Niklas Maripo har av alla spelare i Allsvenskan de senaste 5 åren högst vinstprocent när han är på plan. Bara en sån sak. Men det här är inte Allsvenskan. Nej. Men hur många gånger har han varit på planen? Förtäljer faktiskt inte historien. Maripo där. Skickar ut bollen mot Helg. Kanske Superettans bästa innebandyspelare också, Niklas Maripo. Frispark till Björkman som genast rusar fram mot offensiv straffområde. Med 4 minuter kvar av ordinarie speltid ska det bli spännande. Så är det väl dags att reducera nu. Staff slår frisparken.
avslut på mål i alla fall. Levde av det där. Skulason. Chenoufi. Sliper! Ja, det är ett riktigt bra skott. Får inte snacka om räddningen ifrån Pistowski. Det är ett riktigt, riktigt bra avslut. Och det roliga är att Skulason skriker här ungefär. Hej, varför passar du inte mig? Men vilken fantomräddning. Här är Skulason. Får han läget istället? Då skjuter han över. Rensar lite för stressat där. Lite inkast. Visste inte att han hade fritt i rygg. Dibba ska in i spel. Sundsvall istället för Chenoufi. Tilläggsminuter. Sundsvall. Via Skulason till Sliper. Vidare Broskov till ett inlägg nu såklart. Lundström. Danielsson. Niklas Maripo mot Dibba. Och Pistowski får göra en till fin räddning. Sundsvall kontrollerar matchen riktigt bra nu och det här var fint spelat fram till ett läge för Padiba. Det hade varit läckert för honom att få göra mål det första han gör, men Ängelholm känns uppgivna och Sundsvall kommer att ta sina tre pinnar. Fortsätter på temat
Alla slår alla i den här serien. Det är förtvivlat svårt för, inte alla, men de flesta lagen att vinna två matcher i rad. Falkenberg har vunnit fyra i rad. Bro i början. Örgryte har två raka nu till exempel, men det är mer undantag än regel. Ängelholm följer inte upp vinsten senast. Men ytterligare en. Sundsvall kom ju från ett kryss mot Egefors senast. Så man kan för Giffarnas del få två raka och det väntar ju ett Norrlandsmöte. Vi ska undvika ordet derby där när man trots att har några mil mellan sig mot Östersund. En bättre andra halvlek fick vi se och ett Ängelholm som inledde den andra med att försöka jaga kvittering. Gjorde det något så närbara och kom fram till några lägen, men sen så kom Sundsvall in i matchen och fick ett par hörnor på den. En av dem så visar Eklund också hur giftig han är i luftspelet. Och Lander hade redan varit framme innan de gjort ett försök, så de har bra möjlighet att fasta. Där är matchen till ända. Någon vidare dramatik blev det egentligen aldrig här idag på Ängelholms IP efter det tidiga ledningsmålet av Johan Eklund efter drygt 20 sekunder och sedan spädde samma man på till 2-0. Och som sagt, precis som du sa alldeles nyss, Ängelholm gav sig själva ett ärligt försök här i alla fall efter paus, men efter här 2-0-målet igen sen, där var det aldrig någon snack egentligen. Nej, det var inte det. Ängelholm känns lite trubbiga framåt och man kom till hyfsade lägen. Andersson hade ju ett bra läge där Berglund var snabbt ute och skar av vinkeln. Men det känns som att de behöver den spetsigheten att göra mål på lite halvchanser också om de ska lyckas utnyttja sina övertag i spel ibland. Sundsvall alltså 4-0 borta mot Varberg. Då fick man ju spela 11 mot 10 drygt en halvlek. Sedan 0-0 hemma mot Degerfors och nu 2-0 här. Har man mött dåliga anfallslag eller är Sundsvall så här starkt defensivt? Jag tror faktiskt att det ligger lite i det här att Sundsvall har börjat växa in i serien nu och känner att de har stabiliserat sig där bak och de åkte ju på några ordentliga smällar i början med 3-0 första två matcherna. Och det är klart att sånt sätter sig. Då måste man gå tillbaka till grunderna och sätta försvarsspelet. Det har man gjort nu. Sen har man skickliga anfallsspelare. Jag tyckte idag fick vi se prov på hur viktig Johan Eklund är för Sundsvall med de här korta spelarna runt omkring. Man behöver en stor också. Så är det absolut. Och Ängelholm, det har vi också redan varit inne på det här. Man behöver få igång målskyttet från anfallarna också, inte bara från Asanovski och resten där. Finns det någonting annat i spelet här som gör att Ängelholm rent generellt inte ser ut som ett tänkbart topplag just nu? Jag tycker att det var lite för ängsligt i genomgående i matchen här. Passningsspelet är annars de väldigt skickliga på, ett och två tillslag rullar runt och vågar spela, men de har blivit lite försiktigt här idag och kände väl att de inte kanske på planen lite grann och sen inte riktigt det självförtroende som behövs. Så därför fick man inte igång rullet på samma sätt som de brukar kunna få. Vi har med oss Björn Westerblad, vad jag förstår, ifrån hemmalaget. Hej Björn, vad säger du om matchen? Hej, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte om det var någon match. Efter 25 sekunder stod det 1-0 till dem. Och det sätter sina spår i resten av matchen tyvärr. Vi får inte starta så som vi gör. Vi kan inte alltid börja utförsbacke och har vi svårt att göra mål och vi släpper in billiga mål, så det går inte ihop hos oss. Så tyvärr, man vinner rättvist. Vi pratade med Jocke Persson här precis före avspark. Då betonade han det absolut viktigaste för Ängelholm idag. Det är inställningen, kampen till den här matchen. Kändes det som att det fattades lite i laddning, eller? Ja. Yeah. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga riktigt.
Vi lämnar väl det mesta inom omklädningsrummet innan vi går ut. Och tyvärr så är det nog, går vi in och letar nu så är det säkert kvar där inne. Vi får ta med det till nästa match istället. Vad sa ni i paus? Ingen aning, jag varmde ut. Ja, just det. Det var en dålig fråga. Det såg jag att du gjorde. Vad är det absolut som ni måste... Som sagt, finns det någonting ni kan ta med från det här? Eller ska ni bara glömma den här matchen nu? Eller kan man ändå försöka dra någonting positivt av att det har gått så dåligt? Om du förstår vad jag menar. Vi är tyvärr inget bra hemmalag som Max. Tomas, för den är väl lite av andra halvlek. När vi sätter lite tryck på dem. Sen att vi skapar lite för lite fortfarande. Det får vi jobba på, men ja, jag vet inte riktigt. Tack ska du ha. Tack. För att du tog dig tid där. Nej, det är svårt, för det var på något sätt en icke-insats i långa stunder av matchen. Ja, första halvlek framförallt. Och det är intressanta intervjuer här med Ängelholms folk. För de är väldigt raka och ärliga, och det var ju jobbigt. Och han sa, lämna kvar det i omklädningen som vi får in och leta sen vi hittar till nästa match. För inställning är viktig i fotboll, och första halvlek var det inte riktigt där. Johan Eklund, vad säger du efter 90 spelade minuter? Ja, oerhört skönt att ta 3 poäng igen. Det är en match med mycket kamp, och jag tycker vi har en bättre attityd än Ängelholm, och därför vinner vi matchen. Ängelholm kommer ändå ut här efter paus och tar tag i sig själva lite grann, i alla fall tar sig i kragen. Kändes det oroligt där, eller hade ni koll på dem hela tiden, tycker du? Första kvarten i andra så känns de har lite energi, men jag tycker inte att de skapar speciellt mycket ändå. Så sista halvtimmen känns ganska behaglig ändå för vår del. Att ni har 3 raka nu utan insläppt mål, är ni så bra defensivt eller har ni mött dåliga lag? Vi har väl fått till det bättre och bättre.